Tjena grabbar! Idag är vi tillbaka och det är ett helt annat landskap från vad ni har sett tidigare när vi har varit nere i Kroatien och fiskat bass. Om ni inte har kollat på det så kommer det komma sen i slutet av den här videon, en länk dit. Idag är det Pimpel med ekolod som står på menyn. Kommer vara med mig, Jocke, och sen har vi Christian också bakom kameran som kommer att gnugga lite idag. Så häng med så kommer ni få lite tips och tricks, lite vad tänka på, vad behöver man för utrustning. Vi kommer gå igenom en hel del här ute på sjön idag. Så det är bara att fortsätta att titta så kommer vi ha en trevlig dag i solen. Jag har gjort det ganska basic. Jag har en helt vanlig skrylla där jag har skruvat dit en liten ramkula i. Det är kanske det enklaste sättet att få dit den. Man får skruva lite ibland så att den håller sig fräsch uppe igen. Skärmen jag har valt att fiska med är en Humminbird Helix. Det är en 5-tummare med GPS. Nu har inte jag något sjökort i den här för att vi är på en sjö. Vi är inte på våra breddgrader. Vi har ju åkt ett gäng timmar norrut för att ens få is. Så att jag har inget sjökort på sjön, men annars så skulle jag kunna få informationen i skärmen vart till exempel en djupkant går eller vart det är ett utmarkerat grund om det är så att om liksom kartan är loggad då. Så det gillar jag, att man har en skärm med karta i. Sen fiskar vi nästan uteslutande i det här 2D-fönstret. Så det är det här fönstret vi använder oss av nästan till, eller för min del i alla fall, hela tiden. Så en helt vanlig isgivare ser ut så där. Som jag har i samma hål. Nu har jag ett 200 hål här när jag fiskar idag. Det kommer inte vara några konstigheter om du har till exempel en 150 borr eller en 160 borr. Men jag tycker att ska man rikta pimplet för stor fisk, då vill man gärna gå upp på en 150 borr. Så att man inte börjar kanske med 110 och sen har man en givare där i och fiskar från samma hål. Då kanske man får borra 2 hål. För när abborrarna blir lite större, då blir de också väldigt höga. Som gör att det blir svårt att få in dem i hålet. Så att du kan lätt få upp fisken då. Så när man väl är på plats, sänkt givaren. Jag ser nu att jag har 8 meter här. Då tar man den utrustning man vill ha. Det här är så smidigt. Men det är bara den här lilla knapptrycket här, så frikopplar hela spolen. Och den som ni ser här nu går det väldigt fort där. Och nu kom det in någonting där på 5 meter. Han kom upp och tittade lite och sen drog han neråt igen. Han stiger. Kom igen då. Ja, där satt den. Sådär ja. Jag är bäst idag. Det här kan nog vara 30 plus i alla fall. Jigging Shadow Wrap. 7 cm i färgen Halloween. Riktigt het. Man såg någon stiga. Så ska jag bara kasta den här live eller? En sån här arg sak. En spretdonna. Gör ni sådär så brukar man oftast inte få någonting ner i hålet. Eftersom abborrarna jagar oftast i flock. Sen när det kommer ner en fisk sådär, om man släpper tillbaka den direkt i hålet, då kan han ta stimmet och simma vidare, för då kommer det ner en orolig abborre. Då vet inte det riktigt om andra vad. Då blir de oftast skygga och simma med han. Jag har en fråga på det. Ja. Jagar de i flock? Ja, vi stim då. Stim. Vi verkar hittat dem. De är någonstans mellan 5,5 till 6 meter. Där verkar fisken vara ganska aktiv. Det är nya vatten för mig som sagt, så att det är svårt att veta lite exakt vart man ska borra sina hål liksom. Så att nu, vi provar och kämpa vidare. Nej, men så, det vi har gjort är ju att leta branter med hjälp av gamla loggningar liksom. Den här sjön fanns ju på Insight Genesis och så, men vi använde Garmin Quick Draw, så kan man i en app liksom se var man är någonstans och följa branter. Så har man loggat på sommaren så kan man ju nyttja det på vintern i mobilen. Ja. Eller med autochart direkt i loden.
Alltså, vi har ju följt mobilen för att hitta rätt djup, vad vi tror. Där fisken står på idag. Som nu då, här har vi ett ganska stort flak bakom oss där det är ganska grunt. Någonstans mellan 2,5 till 3 meter. Och nu har vi liksom börjat hitta kanten som är väldigt flack. Som är vi nu nere på 6 meter då. Och sen om vi skulle fortsätta knata en 20 meter utåt så kanske vi inte har mer än 8-9 meter. Så att då går det ganska flackt hela vägen ner så här. Och det är mycket bättre att leta sådana strukturer på vintern än där det kanske är en kant och sen dippar det ner en 8-9 meter på väldigt kort tid. Där brukar oftast inte fisken stå och hänga på samma sätt. Så hitta lite långsamma kanter eller långsamma strukturer liksom, där det händer lite men hela tiden under en längre sträcka man kan borra sig vidare på. Det skulle jag säga. Jag tar dem. Ja, där kom han! Där kom han! Såg du toppen eller? Där. Ja, det är också en abborre i alla fall. Vi har haft förmodligen samma 2 fiskare här nu i hålet i 10 minuter. Går upp, blänger på prylarna, går ner igen. Jag har bytt mellan en balanspirk. Jag har även bytt till och provat att fånga dem på jigg. Med en hover-riggad. Sån här TPE-material så att när den är i vattnet så har den den här vinkeln. Och så har jag då en, som jag kör nu, en traditionell vertikalpirk då. Med en svart rosa. Lite grönt på kroken. Det har varit bra hemma så jag tänkte jag prova det här nu också. Ofta så hittar man någon vertikalpirk som man gillar. Och sen det jag brukar göra det är att man har då ett gäng olika krokar i lite olika färger och storlekar och så kan man bara enkelt, det är oftast det här de hugger på. Själva pirken i sig då. Nu är det här en kopparguld. Och som sagt så sitter den här lilla rosa och svarta kroken på nu som har funkat bra. Är det så att det inte skulle vara det här är the shit så kan man enkelt med en sån här snap bara knäppa ur kroken. Och sen kanske jag känner, men prova någonting helt annat. Prova någonting som är lite grönt och orange och sådär. Så nu har jag egentligen ett nytt bete på. Och bara hoppas att de är mer sugna på att bita på en liten grön-orange krok än vad de var på svartrosa. Ska vi se, den här stiger. Där kom den. Kolla. Jag vill ner fort på de här för att vi har några till nämligen. Så jag ska försöka kroka av den här så fort jag kan. Det har blivit lite mildare väder så jag lägger den just nu på snön bara. Ska se, det är en som simmar där. Nej. Livet med fiskar va? De är inte alltid sugna på det vi är sugna på att kroka. Jocke kör fina Black Betty-spöna, men jag går på en gammal hedlig pimpelsticka. Som Jocke modifierat i och för sig, men... Och det här är nog det de flesta börjar med. Håller man med rullen uppåt så går linan ut lätt. Men vänder man på den så tar det stopp liksom. Så man gör ju mothugg med rullen neråt så blir det stumt. Och sen drar man in med linan. Så väldigt billigt och enkelt sätt att börja med pimpelfiske. Men hade jag pimplat mer så hade jag lätt köpt en sån där 40 fishing combo. Lätt. Idag som sagt så använder vi oss av en Strike Master ifrån Rapala. Det här är alltså en batteridriven borr. Nu med diverse miljöförstöring och sånt så
Så har de tagit fram en borr som är batteridriven så att vi tar bort de här motorborrarna. Vilket jag tycker är en ganska bra lösning. Finns att köpa till lite extra batterin om det är så att det är idag där vi har tjock is, ganska hård is att borra sig igenom, så krävs det lite ström för den att ta sig igenom så att vi har extra backup så vi kan borra flera hål på dagen liksom. Men den är väldigt lätt då hela spiralen är i hård, eller liksom i plast, medan sen det här nere på konan som är hård i metall liksom. Så att den är lätt att bära. Absolut ingen liksom, den är inte tyngre än en vanlig borr. Det tycker jag inte. Och lättare än en bensinborr. Och lättare, väldigt mycket lättare än en bensinborr som dessutom behöver fylla på ibland i tanken. Alternativt göra rent om det är så att det har legat gammal bensin i den under en längre tid. Verkligen att rekommendera en sån här Strike Master från Rapala. Men den är inte stor heller. Stöpta i samma form och samma färg. Kul med balanspirk alltså. Slänger han i vår sumpetår. Kolla, där kommer en till fisk in i bild också. Simmar du bild? Ja, det är inga monster där, de verkar inte vara så sugna heller. Committar inte riktigt till att hugga, men den där nu då? Mm. Nej, missat. Man fångar inte alla, så är det bara. Ibland får man bara tycka att det är kul att de nappar ändå. Men liksom när jag börjar och ska sänka ner pirken första gången i hålet, då brukar jag alltid, som vi ser där nu kommer den in i bild, brukar nästan stanna någonstans på mitten. Nu ser vi att vi har en fisk här under. Men jag börjar alltid på mitten, för det är så att det finns aktiv fisk i hålet så kommer de stiga. Och ofta som de stiger när du har en på mitten, då brukar de vara i mode för att bita. Så då brukar jag börja så här i mitten, pimpla ett tag. Ger inte det någonting, ja men då går vi lite närmare på fisken. När ni pimplar med ekolod också och märker att ni har en fisk som är, som vi ser här emellan, när de är nästan på varandra, pirken och fisken, försök inte att göra så kraftiga ryck så här, för då skrämmer man nästan alltid bort dem. Istället så kan man försöka skaka spötoppen och sakta föra den uppåt som att ditt bete blir rädd för fisken och försöker fly därifrån. Då brukar det kunna vara en melodi att abborren faktiskt hugger. Och sen om du ser att de kommer i bra fart upp mot pirken, då brukar jag sluta titta på skärmen och bara fokusera på spötoppen och hålla spänd lina så att jag inte missar hugget. För ibland kan det kännas som att det hugger tidigare i skärmen än vad det faktiskt gör i spöta. Så då brukar jag sluta titta på skärmen om jag ser att det är ett klockrent eko som kommer gå upp och ta betet då. Jaha, då har vi gnuggat lite på platsen. Vi ska göra ett lite kortare byte, men vi känner att vi vill släppa tillbaka lite av de borrarna vi fick här. En liten fining. Riktiga monster alltså. Att vi har lagt dem i en hink så länge för att hålla igång stimmen liksom så gott det går. Så att man kan dra flera. Oj. En lite finare. Mm. Han är också redo att simma tillbaka. Du stöpte i samma form och färger här. Med lite så här norsätare. Då blir de lite så här. Det är svårt att se nu när den här inte vill vara med på kameran. Men de blir lite så här blåa, skimriga. Det är lite utav norseriet. Kolla, den här var nästan lila. Nästan lite lila. Jag vet inte om de är snygga eller fula faktiskt. Nej.
Ja. Återigen, Jigging Shadow Wrap. 7 cm Halloween. Fint fjong i orangea UV-buken. Det börjar bli kvällsljus här så den lyser väl lite under vatten just nu. Jag börjar ta sig lite. Lite med naggan är god. Ser ut som att den äter några kräftdjur på botten här. Kommer jag faktiskt att releasa den i ett annat hål här borta. För det var några till här som var och parkerade lite. Spön och rullar vi använt i filmen, eller framförallt jag har använt i filmen, är en kombo från 13 Fishing. Det är de så kallade freefall-rullarna. Det här är då en Black Betty Ghost som är deras instegsmodell i familjen. Samt så sitter det på ett Wicked Ice Rod. Det här är en 20-tummare medium heavy aktion. Jag gillar att ha det nämligen när det är lite liksom, den är lite rappare. Jag tycker att det är nice när man framförallt fiskar lite större abborre generellt. Så har jag faktiskt 2 sådana exakt likadana utrustningar. Sen har jag ett tredje utrustning som är likadant spö som de andra 2. Fast det är en Freefall Black Betty Trick Shop. Som är deras värstingmodell. De som man kan köpa idag ser inte riktigt exakt ut så här. Den är lite mer sandfärgad. Så det är vad jag har kört med under den här dagen ute på sjön. Sen såklart man kan ha de här vanliga spimpelspanna som Christian har pratat lite om också i filmen. Precis, bra nybörjargrej och sen går man över på de här lite mer avancerade och lite mer... Man kan hålla lite mer farter, upp och ner, byta spön, byta beten, fortfarande hålla liksom fisken kvar i konan. Så att man kan vara lite snabbare med de här, veva upp. Men sen också att drilla fisk som på en haspelrulle liksom. Ja, det är lite roligare. Än att ta i linan liksom. Ja, det är lite roligare att liksom veva upp fisken i... Men dock är man tävlingspimplar ut efter de här ynglerna liksom. De små, då är den andra utrustningen mycket bättre. Exakt. Ja, Christian. Det var den här dagen på sjön. Ja. Det gick inte riktigt som vi hade tänkt. Nej, men det gör ju inte fisk alltid. Nej, de stora abborrarna uteblev. Vi har haft en jättefin dag på sjön. Det har varit strålande sol hela dagen. Ja. Man kan nästan bara ligga här och sola lite för att det är så skönt ute. Eller hur? Jag hittar lite fisk men vi har inte riktigt sett de stora. Nej. Vet ju inte riktigt vad de i det här vattnet håller till på vintertid liksom. Så det Nej. kräver sin tid. Det krävdes tid och det krävdes många hål till att hitta lite fisk. Men det är bara på igen. Så vill ni se mer av sånt här, se till att ni följer vår YouTube-kanal. Se till även att ni följer våra sociala kanaler för content och för bilder och filmer kommer upp där. Absolut. Och kika förbi butiken och hör med Jocke om ni har några frågor om pimpelfiske. Ja, det är bara att ställa. Han har nördat in sig lite på det. Jag älskar att svara på dem, så det är bara att komma förbi. Precis, så spana in Jigga.nu eller vår fysiska butik i Södertäljevägen. Ja, Södertäljevägen 30 i Järna. Jo, så ut och ta dem. Skitfiske. Jajamän.